är nästan igenom nu ska jag säga. Vad tar du? Det är nästan igenom. Är det en 2 meters borr du har? 2 meters. Ja, det är 2 meter. Man får passa så man inte ramlar i. Åh, det är klart att det ska skjuta nu. Fan, har du pastasleven med det? Jajamän. 2 meters borran var. Det är den vi ska försöka få. Ja, just det. Ja, just det. Det hjälpte inte det där. Stoppigt värre. Mora carving team va? Ja, det ska jag vilja påstå att det var också. Inte direkt, men ska ha haft eliten här och borra åt oss. E-snucket ska vara här. Hade ju en napp alldeles nyss där. Och det var abbarn som var rädd för gäddern. Kom med någon korp då. Kom natur, Erik. Gamkorpen. Där borta är med grejer. Ja, säg det. Korp och såg. Ja. Nu är det där. Han är fin. Ja, jag hoppas den nappar igen på isen.